Här har jag ett flertal olika julsnacks, som man säger så. Och sen har vi då från Göteborgs kex, de har då pepparkakskulor, knäckkulor och en annan typ av pepparkakskulor. Vi ska ju testa, vet jag. Cloetta, polyjulskum. Och sen har vi Franssons skumtomta. Ja, det är från Dollarstore, deras eget märke. Sen har vi lite Cloetta igen. Julskum, det här ska vara en nyhet enligt vad det står på paketet. Jag vet inte, men det kanske är så. Sen har vi julskum igen för Cloetta. Banana karamell 2003, så den bör också vara ny för år. Och sen har vi originalet från Cloetta. Och sen sist, men inte minst, små lussekatter från Pågens. Utan russin, äntligen har det hänt. Men det här var ju hur mycket som helst. Vi måste ju börja någonstans, tycker jag. Så vi tar en lussekatt. De här säljs just nu i butiken. Jag kommer inte riktigt ihåg vad de kostar, men någonstans under 3,10 är det. Det kan variera lite grann från butik till butik. Men saftiga, mjuka, goa. Det är precis så som jag vet att de ska vara. Och inga russin som man pillar bort ändå, alltså. Helt klart godkända. Väldigt goda. Smakar mycket lusse. Vi ger oss på nästa steg. Och jag tycker faktiskt att vi ska ta Göteborgskex pepparkakskulor, chokladdoppade pepparkakskulor. Hittar de här på ICA Maxi. Jag har ingen aning vad de kostar, vi bara plockade dem. Doftar gott. Spännande det här. Ta en till. Med för att visa hur den ser ut på insidan. Smakar choklad, smakar pepparkaka precis som du ska. Vi tar nästa chokladdoppade pepparkakskulor med vit choklad. Det här kommer bli sött, det lovar jag. Jag har inte så mycket för vit choklad, men vad gör man inte för er? Man offrar ju sig. Helt vanlig pepparkaka på insidan med vit choklad. Fast det var vit choklad som är väldigt söt. Så funkar det faktiskt. Och sen har vi då Göteborgskex. Knäckkulor. Den här jag är väldigt nyfiken på. Nu ser ut som de andra. Det ser ut som den första inuti. Jag vet inte om den smakar knäck. Inte direkt någon större skillnad, tycker jag alltså. Nu ska vi ge oss på det skummaste vi kan. Men jag tänkte faktiskt Polly's julskum limited edition. Ja, men där har vi tre olika alltså modeller. Den ljusen,
Den vita alltså. Och sen har vi ljus choklad och mörk choklad. Det är klart de smakar olika. Vi börjar med ljus. Apelsin, lite mandarinliknande. Ljus choklad, den bruna. Samma konsistens som övriga polis. Men den smakar bara choklad. Jag tror inte att det är någon skillnad på den och en vanlig poly. Men jag kan ha fel. Säg inte att det är rätt. Mörk. Någonting annat, men jag kan inte säga vad det smakar med. Jag rekommenderar, köp en påse och testa. Goda var de. Vi tar Cloettas julskum, banana, karamell 2023. Efter den här testen så vill jag inte se godis. Luktar väldigt gott. Ser ut som en skumtomte som är gul. Väldigt mycket banan. Karamell måste vara det bruna jag menar. De är väldigt trevliga. Vi tar årets nyhet på Cloettas julskum. Ska vi titta på med ett par glasögon så vi kan se vad det står lite längre ner på paketet. Det ska vara gran med vaniljskum och fruktgelé. Ja, vi får ju se om det är det. Det ser ut som det är granar där. Den är grön där och sen snurrar vi på granen och där är den vit. Fruktgelé, jag vet inte riktigt vad det är för smak, men kanske äppelsmak. Kan vara helt ute och turnera. Nu smakar så mycket godis så att det, smaklökarna hoppar runt i munnen och vet inte riktigt vad med vaniljen känner jag. Och sen har vi då det här är exakt samma som den, så det är ingen skillnad. Det var då styckevis. Nu har vi då avgörande här. Vilken är godast? Dollar Stores eller originalet? Det ska jag avslöja alldeles strax. Nu i skrivande stund ska vi då ta reda på vilken är godast. Originalet eller kopian? Vi börjar med kopian. Ta fram en kopia. Den ser ut så. Och så ska vi då öppna originalet och titta på den. Originalet har lite vita skägg och helrosa på ryggen. Så kopia versus original. Börja med kopian. Tomtesägg. Det ska de vara. Lite mer tugg i den tror jag. Man får tugga. Det var inte så mycket som skilde pris. Jag tror den var någon krona billigare. Pris och sånt det har jag ingen aning om. Det har jag ingen koll på eftersom jag bara plockat åt mig och betalt och gått ut. Originalet. Såklart mycket mjukare säger sig själv. Perfekt. Man kan inte göra en kopia på ett original. Helt klart bäst av allihopa med ett skumtomta. Vi har ju testat allihopa. Stora julgodistestet. Så tack en gång för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas att verkligen gör det. Och på ett eller annat vis
Så ses vi ett kommande klipp. Vad tror ni? Ska vi göra ett litet must-test också då? Ja, självklart ska vi göra ett must-test också. Så ses vi. Får ni ha det. Tja!